Välkomna tillbaka mina kära tittare. Idag är det den 21. Är inte det underbart så säg. Ska vi börja med Kaja idag? Det tycker jag att vi gör. Nu är jag superspänd på vad som finns kvar i den här väskan. Är ni? Och då har vi en matte eyeshadow date night. Ooh. Fancy ska det vara. Det är spännande på julafton och se hur det blir för sminkning. Jag måste ju också säga att jag är inte alls van att sminka mig, så att det kan ju se ut hur som helst. Men hänger ni kvar på julafton så får ni se det. Okej. Då kör vi kalendrarna och då är det nummer 21. Kom in från rätt håll. Ja. Vad var det här för liten rolig grej då? Hallå, kom ut. Ja, ser ut som en halsduk eller något liknande. Lite trångt där nu. Då ska vi se, vi har 21 här uppe. Och då har vi den där chokladbiten som är... Oh, kan det vara... Nu ser jag att det finns två olika, men de ser likadana ut. Så antingen choklad med cola crisp eller choklad med apelsinkrisp. Svårt att avgöra. Det märker man om man sätter tänderna igen. Då ska vi se. Och där hade vi 21 där. Mycket mini bueno. Så kör vi Teddy Lint. Och då har vi den där. Och då hade vi ett hjärta. Ja, så kör vi den här va. Ja, där har vi den. Oh. Ett stjärnfall tror jag minns att det är. Eller vad säger ni? Men nu blir det lite svårt. Okej, då var det dags för våra triss. Men jag funderar på, istället för att jag ska hålla på och vrida kameran fram och tillbaka, så kan jag ju komma till kameran, eller vad säger ni? Att det ska ta 21 dagar innan man kommer underfund med att man kan faktiskt flytta sig själv också. Kan ju underlätta lite. Men jag kommer till er den här gången då. Då börjar vi med denna där. Och då har vi 21 här. Tusen, 10 000, 10 000, 100 000, 100 000 och 1 000. Nej, blev ingenting på den heller. Då tar vi nästa. Då har vi 21 i spegeln här. Snö och kallt, ja, vissa klagar. Men idag ser vi fram mot längre dagar. Då kör vi.
Nu måste vi ta och summera lite. Vi har två jultomtar, två snöflingor, en julgran, två hjärtan, snögubbar och klockor, en tomteluva, och sen har vi två kransar, två julbockar, två mistlar, två stjärnor och ett ljus. Och hur många dagar har vi kvar? 22, 23, 24. Kan det komma någonting på slutet, tror jag? Vi hoppas ju på det. Men det får vi inte se förrän imorgon. Så tack och hej för idag. Och glöm inte allt det där andra. Gilla, prenumerera, bla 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 bla. Så syns vi. Hej då!